Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen på Youtube som handlar om allt som är roligt med en privatekonomi. Vårt mål är att du varje vecka ska få konkreta tips, råd och inspiration för att ta din privatekonomi, ditt sparande till nästa nivå på ett enkelt och på ett roligt sätt. Jag heter Jan Bolmesson och detta är min fru Caroline. Hej. Idag är det dags för avsnitt 130 mm. och jag tänkte att idag ska vi prata om bolån. Ja. Ja. Varför ska vi prata om det idag? Vad är det som har fått dig att ja, det, inspireras till detta? <laughs> Nej, men för att det på sistone har det varit mycket så här hållbarhet och vi har ett avsnitt till om det och vi har mm. pratat mycket om de här inre framgångsfaktorerna som har varit väldigt uppskattade och så fick jag någon kommentar så här, ja det är mycket flum nu. Det var ju bra när ni gjorde sådana basic avsnitt om hur man sparar i fonder och grundläggande ekonomi. Ja, ja men det tycker vi också om att göra ju. Ja. Så att, men vi behöver uh, mixa ja, ibland. Så, ja, precis. Mm. Så att då, då tänkte jag så att vi ska göra ett sånt här. Mm. Och sen tänker jag också så att vi närmar oss årsskiftet mm. och då är det mm. också så här bra med en översyn. Så att jag tänkte att vi skulle vara lite konkreta, men vi skulle också titta på så att man blir lite klokare. Hur funkar bolagen? Och lite, lite sådant. Så att jag tänkte att vi alldeles gå igenom eh, ja, dagens avsnitt. Men jag måste faktiskt säga så här, ett litet sidospår. Mm. Eh, för typ två, två veckor sedan så släppte vi det här avsnittet om el. Eh, Tibber-avsnittet. Eh, tib tibber mm. Precis, där vi gick igenom elfrakturer och sånt. Och eh, det verkar så, baserat på feedback, så jag har jag fått väldigt många mejl som bara såhär, alltså Jan och Karolin Alltså ni kan inte ha 36 000 kWh förbrukning i en vanlig villa. Så att det är flera stycken som var så här, ja ah, men jag jobbar med energi. och Ni behöver se, se över så här, ni vet att man kan få en så här, energideklaration. Den kan man hämta för alla hus på nätet någonstans. Och sånt. Så bara så här, stort tack för ja. ert engagemang och jag uppskattar det jättemycket. Vi är glada för det och ja. vi, kommer nog gå, vi kommer väl att göra något <laughs> så att detta, jo, men det behöver vi ju. Ja, så att så detta blir liksom, De pengarna kan gå till annat. Ja, precis, mm. man kan investera dem. Så att detta är lite så här, to be continued med vår... Med vår energikonsumtion. Ja. ja, precis. Mm. Så att det, det, var, det var lite roligt. Men dagens avsnitt i alla fall. <laughs> dagens avsnitt, ja. Dagens eh, avsnitt eh, ska handla om lite så här, en ny förståelse, tänker jag, för hur eh, bolån fungerar. Mm. Ja, och så har du skrivit förståelse ger en möjlighet till att förhandla. Ja, men precis. För att vi kommer att prata om att, var, var är så här, varför ska man lyssna på det här avsnittet? Mm. Jo, för att du ska få sänkta bolåner och kostnader. Alltså bolånen är för de flesta av oss i Sverige en av de största utgifterna som vi har. Ja. Och att bara förhandla kanske två tiondelars procent kan ändå innebära två tusen kronor per miljon. Och har man då kanske två, tre miljoner i lån, ja men då är det 2 000–6 000 kronor bara på att falla 0,2 procent. Och man förhandla kan falla mer. mer än så, mm. ja. så att, eh, det handlar liksom om hur kan man liksom tänka, hur tänker banken eh, yeah. och sånt så att det är lite så här mer kött på benen. Ja, och där behöver vi också konkreta tips för att förhandla. Det är en ja. helt egen punkt. Ja, precis. Mm. Så att det kommer att bli konkreta... Jag konkreta. måste bara sidospå det här. Mer kött på benen. Nej, du behöver inte ta den historien. <laughs> jag måste ta den. Ta, <laughs> ta den historien. Okay, det. Gör är det. jättekul. Min mamma äh, jobbar då på en skola och så var mm. där då rektor, tror jag att det var. Äh, och, jo, men han var väl också av tysk ja, ursprung. Ja men precis. Och så skulle han då hålla så här avslutningstal för personalen och säga så här, ja liksom inför nästa år så kommer vi ha de här och de här satsningarna. Men innan vi går vidare med de här så måste vi bara skaffa oss mer kött mellan benen. <laughs> jag ja. tycker det, ja, det är jättekul. men det är också jättekul hur man håller sig utan att skratta i en sån situation. Jag hade nog skrattat faktiskt när jag hade i personalen. Ja. Och sen hade jag sagt så det är det heter inte kött mellan mig. <laughs> Säg inte det mer. <laughs> Ja, så varje gång jag tänker på liksom så här, mer kött på benen, så, jag vet att jag tänker ja. på något annat. Ja, ja. Ska vi gå vidare? Så, konkreta mm. tips kommer du få. Ja. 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 Uh, men sen kommer vi också ha en genomgång av nya aktörer. Vad är det för mm. nya aktörer? Då? Nej, men jag har fått ganska mycket frågor under ett tag här. Liksom för, men det finns ju så här, hypoteket eller enkla.com. Alltså uh, utlånare? Ja, yeah. där, du kan, där du kan låna. Vi kommer göra också en jämförelse mellan storbanker, nischaktörer och de här nya aktörerna. Mm. Så att, för de resonerar lite olika och det är ganska intressant. Jag satt nu när jag gjorde research, så satt, satt jag så såg en timmes konferensdebatt eller paneldebatt mellan Nordea, Enkla och Avanza kring bolån. Alltså det var så nördigt, men det var ganska kul. Det var kul. En bankkonferens. Ja, bankkonferens. På det finns mycket roligt på YouTube. <laughs> ja, men precis. Men, ja. Så att, ja. ni kommer få highlightsen utan att behöva se hela Utan att det. behöva se konferensen, ja. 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 Precis. Mm, men du, och så kommer vi ha det här, den eviga frågan. Ska man välja rörlig ränta eller ja. bunden? Ja, precis, mm. det är lite vanliga frågor. Ska, De vanliga man, bind frågorna. ska man binda eller inte? Och ska man, hur mycket ska man amortera? Det är också en punkt. Ja. Ja. Och amortera eller investera? Ja. Mm. Nej, men det är så här vanliga De frågor. Vanliga hur, frågorna ja, och. Men den här amortera eller investera var ju inte aktuell för oss förrän vi började förstå liksom att man mm. behöver inte amortera alltid, Nej. i alla lägen. Liksom. Nej. Nej, och detta är, vi har egentligen gjort ett helt avsnitt om det där, avsnitt 102. Mm. alltså så här, Rekommenderas supermycket, avsnitt 102 är Ett av våra populäraste avsnitt. För det sätter verkligen saker i ett nytt ljus och ett nytt perspektiv. Och Jag märker ju många gånger att eh, vi har ju också haft lite så här eh, vad ska man säga, heta diskussioner med folk i vårt omgänge kring det där med att amortera eller investera och att lån är dåligt. Och, och, så här. och Jag säger bara, så här, men tänk om det inte är så att mm. lån är dåligt? Tänk mm. om det är så att den som är, är satt i skuld faktiskt också är fri? Mm. Eh, så att, eh, ja. Ja. Yeah. Bra. Uh, och sista punkten här som du har skrivit, då är det livförsäkring med bolån. Ja, precis, mm. precis. Så det kommer vi också titta på, för det är en klassiskt klassisk mm. fråga, så, eller, som bankerna erbjuder. Mm. Jep, så det är ja. dagens avsnitt. Så syftet, det är om vi, liksom. precis, så syftet med dagens avsnitt är att bli lite krokare, få lite mer förståelse. Använd den förståelsen för att förhandla ner räntan. förhandla ner räntan så sparar du pengar. Så att det kan vara värt att liksom, lyssna. Och även där. om man sitter i en hyresrätt? Nej, då är ju inte detta relevant. Nej, Men om man planerar då så småningom, ja. Ja. Eller så kan rätt man... snart, att skaffa ett, ett annat boende? Ja, precis. Mm. Eller så är det också så här, bara lyssna på det här om du bor i en hyresrätt, liksom lär dig, men också tipsa andra, för du känner ju garanterat människor som bor i en villa eller mm. en bostadsrätt. Mm. Eh, och då får man alltid lite bonus i det som man kallar för socialt kapital istället, eller att man investerar <laughs> i relation. Ja. <laughs> då kommer vi, kom eh, vi in på det också. Eh, nej men det där kommer vi också att prata om i något avsnitt. Att, eh, jag lyssnade på ett poddavsnitt som var så såhär, tänk om att för att göra en klassresa idag så använder man inte finansiellt kapital utan socialt kapital. Mm. Eh, och det var så här lite mindblowing för mig faktiskt. Så ja. att det återkommer vi till. Mm. Eh, bra! Mm. Ska vi fortsätta? Ska vi oss... köra igång då lite? Men... Ja, vi kör, kör igång. Men detta här är inte ett sponsrat avsnitt med flit. Ja, precis. Alltså, för normalt sett har jag också funderat på detta länge. Jag har blivit kontaktad av flera låneförmedlare mm. och banker. Så här, kan du inte tipsa om oss? Vi gör en bra grej. Men i Det som jag ogillar eh, med i finansbranschen är ju att det stora problemet är att man tjänar olika beroende på vilka råd som man ger. Och Då kommer man aldrig få ett oberoende råd, för att om den ena parten tjänar mer på att du väljer A istället för B, ja, men då kommer det aldrig vara objektivt eller neutralt. Nej. Så att, eh, jag ville liksom inte att vi skulle hamna här i det här avsnittet, att oh, detta avsnittet är ett samarbete med eller sponsrat av. så Detta är liksom helt rent, utan vi bara pratar om det som är. Mm. Eh, och mycket anledning till att vi kan göra det här är ju för att vi har ju en liten riket sammans community nu på, jag tror vi är över 300 <gör> pers. Patreon. Ja, på Patreon, där liksom många av er läsare som tycker liksom så här, men du ni har hjälpt mig att tjäna pengar, men då kan jag stödja med liksom typ 5-6 dollar, 7 dollar i månaden. Mm. Och Tack vare det så kan vi göra de här helt osponsrade avsnitten och vi kan prata liksom, om det som är. Mm. Och Det roliga är att vi, många av de här tipsen som vi har ge, kommer ge i detta avsnitt, det gjorde vi på Patreon för ett antal veckor sedan. Och jag kommer också ta några exempel, att majoriteten av dem som följde tipsen tjänade pengar. Mm. och Det är väl egentligen det som är vårt mål också med Patreon, att, att eh, liksom investerar du där så ska du få liksom mer pengar tillbaka yeah. liksom på den kunskapen mm. eller tipsen på det sättet. Så att det ska inte vara liksom så här någon som många använder, Patreon, som en slags välgörenhet. Utan mm. för mig ser det liksom så här, ja, men då, då får du extra material, du får tips, du får vara med och digitala fika tillsammans. Så att, eh, är du intresserad, så gå in på patreon.com tillsammans så det finns länk i anslutning. Man kan, eh, kan lätt tro så. att man måste liksom punga ut med en massa pengar. själv. Det är väldigt lite per månad som yes. man stödjer oss med. Och det är... Liksom. Ja, och, du, och det är liksom så här, bara med detta tipset, med att man sparade pengar. Det var ju många som sparade flera tusenlappar. Sen har vi också haft de här tipsen med till exempel EQT och K-fastigheter, där många som, som har tjänat pengar på det. Så att det, är liksom, det är ju ett sätt att liksom, finansiera. Så tack till er som stödjer på ja, Patreon som tusen, gör tack. avsnitt som det här möjligt, att vi inte behöver gå och sälja, sälja mm. detta till någon partner där ute. Mm. Bra, så att, då kör vi. Då kör vi. Mm. Mm. Okej. Okay. Jag tänker ju att ett bra ställe att börja i är liksom var, varför är lån eller krediter så himla viktiga? Mm. Och, och Jag tänker ju så här, att ett lån eh, eller en kredit liksom jämnar ut konsumtionen över livet. Alltså att, kan du inte bara förklara? Jo. För att annars så, så sparar, man, sparar man pengar, då kan man liksom ja, nej, men konsumera. Till exempel, en... om, om vi tar oss själva som exempel. Vi har ju mm. två små barn mm. eh, och då var det liksom så här, att vi hade ju ett behov av ett hus i närheten av barnens skola. Men liksom, vi hade ju inte råd att köpa det huset kontant. Utan detta att liksom köpa det här huset hade vi kanske haft råd med när vi är 65. Mm. Då hade vi haft finansiellt råd, men då hade vi inte haft något behov, för då är ju barnen stora. Plus att vi hade fått spara som bara den. Liksom. Ja, precis. Mm. Så att, då är tanken helt enkelt, genom att vi kunde ta lån för att köpa vårt hus, så kunde vi liksom ta en, en konsumtion och flytta den från framtiden ner till idag. Nutid, ja. Ner till mm. nutid. Så att jag tänker ju så att lån, alltså alla, ofta pratar vi om att lån är så dåligt, men jag tänker så att det med lån är nödvändiga och att det är liksom en viktig sak att för förstå. Och om vi tar lite så här makroekonomi, alltså hur funkar ekonomi? Så är ju lån och kredit en väldigt, väldigt viktig del. Och jag påstår till och med att lån och kredit är en ganska missförstådd del. Har dåligt rykte. Har dåligt rykte, men jag gillar ju till exempel så win-win. Mm. Och ett lån eller en kredit hjälper ju faktiskt både att få låntagaren och långivaren att få det som de vill. Vi var ju låntagare, okej vad var det vi ville? Jo, vi ville få en summa pengar så att vi kunde köpa vårt hus idag och inte när vi är 65. Mm. Eh, och hur får mm. lån, vad är det då banken som har lånat oss, vad är det de vill? Jo, de vill ju tjäna pengar till sina aktieägare mm. och det gör de då på att de tjänar pengar på det de lånet som vi har eh, gjort. Eh, och Då tänker jag liksom så att, att om man liksom bryter ner det så består ju liksom då ett lån av två delar. Det, liksom, det består ju av själva beloppet jag lånar eh, och sen består det ju då av det beloppet jag liksom betalar för att låna de här pengarna. Ja, det Är lite så? Alltså ränta är det vi kallar för ränta, liksom ja, priset ja. på pengar. Vad, ja, betalar jag? Vad betalar jag för att ha lånat de, de här pengarna? Ja, och därför vill man alltid att räntan ska vara så låg som möjligt. Ju. Om man är låntagare. Om man är låntagare ja. Men de flesta av oss, som vi kommer att prata om också i avsnittet, är både låntagare och långivare. Mm. För till exempel när vi då har till exempel på Lysa, våra pengar eh, i räntefonder, ja då är vi plötsligt långivare. Ja, och då vill vi ha en ja. hög ränta. Ja, precis. Så att om man då tittar på det, liksom säger så att när räntan är låg, ja då vill vi ju låna eh, så mycket som möjligt. Och när räntan är hög så är intresset för att låna ganska lågt, mm. eller hur? Mm. Eh, och Sen så är det ju liksom så att om vi liksom tittar då på hur i ekonomin, vad är det som händer? Jo, men när jag som låntagare lovar att betala tillbaka eh, till en långivare och den här långivaren tror på att jag kommer betala tillbaka, mm. ja då skapas ju ett lån. Eller ja. en kredit mm. är det egentligen vad som, vad som skapas. Och egentligen är det inte så himla stor skillnad med eh, bolån som till exempel om man är på restaurang. Och då har ju några av oss ibland handlat på nota. Eller hur? Jag sitter vid mitt bord och, och jag beställer in öl. Men istället för att betala varje öl så tar jag nota. Eller hur? Mm. Och då tror ju bara ägaren att jag kommer ju betala den där innan jag går. Och då har jag egentligen en kredit. Yep. med Att Det handlar yep. om förtroendet. <kör> om bara, eh, liksom så här, nej, men du vet när du var sist så tog du inte då kommer jag få betala i förskott. Ja. Eller hur? Så att nyckelordet, och vi kommer återkomma till det här, handlar om tro och eh, förtroende. Eh, och det, det är väldigt, väldigt viktigt, för att den här tron och det här förtroendet bestämmer räntan. Mm. Både för mig som lånar, men även liksom för räntemarknaden och hela aktiemarknaden. och Och, och så här. Och Det var ju det som också var problemet 2008. Att då hade man ingen tro på att någon skulle betala tillbaka Nej. och hela finansmarknaden liksom fröst. Jag, jag vet att detta inte hör hemma här, men jag sitter här och funderar på varför lån och krediter har så dåligt rykte. Och det är ju en massa olika faktorer. Det handlar ju om att man vill, liksom, man vill inte vill vara skyldig någon något och så, men det är vi ju typ allihop, alla som är vuxna och som ja. Jag tror att det handlar om... Äh, faktiskt, alltså för att du ge, alltså, även om jag innan sa, så här, tänk liksom, att alla lån inte är dåliga. Ja. Liksom, att det finns faktiskt bra, bra lån också. Det är det vi tar upp i avsnitt 102. Ett väldigt enkel definition är ju att lån som gör, gör mig rikare är bra lån. Lån som gör mig, då, äh, som ger, gör mig fattigare är dåliga lån. Mm. Och det som jag tänker är ju då att, om vi, om vi bara tar, tar oss själva som exempel. Så vi betalar, jag tror, imorgon ungefär 7 000 kronor i ränta ja. i, i dagsläget på våra Okej, så säg jag som försöker ligga på ungefär 40 000 kronor i månaden innan, innan skatt så är det motsvarande 30, eh, 30 000 efter skatt. Eh, och om vi då säger så här, okay, så 7 000 av 30 000 är ungefär 25 procent. Ja. Eh, det vill säga 4 gånger 7 är 28, det är ungefär 30. Mm. Så det betyder ju de facto att en vecka i månaden, en arbetsvecka i månaden, jobbar jag ju inte för mig själv. Jag Nej. jobbar ju för banken. Mm. Jag, jag, precis, det är ju som att jag är anställd av banken och jag bidrar till, att, till deras vinst. Mm. Så på det sättet så, så är ju kredit liksom inte så himla bra, för att jag är ofri. Mm. Det är som att jag går till någon annans arbetsplats och jobbar för att göra dem, eh, dem rika. Så att på det sättet så tycker jag liksom att nej men, man ska liksom absolut vara försiktig med krediter för att där finns ju folk som får jobba halva månaden eller ännu mm. mer för någon annan än för sig själv. Mm. Så jag tror att det där är en stor anledning. Men det här till exempel med kredit, jag, jag slog faktiskt upp var ordet kredit kommer ifrån, eller så här historien. Eh, och då var det, så här, jag tror det var Svenska Akademins ordbok, eller så, här, så stod det så här på typ så här 1700 svenska han hade gott anseende och kredit. Så, att det, det, här, mm. så att det handlar ju om förtroende. Mm. Eh, och det är ju det som jag gillar, liksom, så mycket att börja se liksom, vad är detta egentligen? Mm. Men jag tänker också att det finns vissa krediter som man kanske inte vill ha. Liksom. Det, alltså, det kan ju vara som Jag skulle till exempel skaffa mig en Ellos-kredit. Det nej. kan man ha. Det är ja. inget fel på det. Ja. Men då har jag känt att nej, betalar det liksom ja, precis, direkt men, på en gång? Jag vill inte ha något släpp där precis, på, vi, på konsumtion som är liksom everyday. Ja. Konsumtion, men, liksom. precis, men då är vi ju tillbaka på det där bra och dåliga lån. Ja. Alltså en äldres kredit gör liksom. dig högst sannolikt fattigare. Ja. Ja. Uh, och och, och krediter eller lån som gör en fattigare, ja, men de ska man ju amortera så mm. mycket som möjligt, medan lån som kanske då kan göra dig rikare, ja, de finns det ingen anledning att amortera, för att om du amorterar på, en, på ett lån som gör dig rikare så blir det ju de facto att du lämnar pengar på året. Och för dig som lyssnar på detta och inte har lyssnat på avsnitt 102, om vi tar ett väldigt enkelt exempel. Mm. Nu säger jag inte att alla ska göra detta, utan jag bara säger detta som ett exempel. Så vet du till exempel vad räntan på ett CSN-lån är i dagsläget? Men den är ganska låg ju. Ja, noll, ja, noll, jag vet inte. <laughs> no jag har ett CSN-lån, men jag vet inte. Ja, 0,16 procent. <laughs> ja. eh, det betyder att låna 100 000 kostar 160 kronor. Mm. Det finns idag bankkonton, med liksom insättningsgaranti där du kan få 1% om du låser pengarna kanske på 12 månader eller 24 månader. Så, så det betyder de facto att rent teoretiskt, om, liksom, om du är student ta, liksom, och inte använda hela CSN-lånet, ta så mycket lån som du bara kan, sätta in dem på det här bankkontot med insättningsgaranti, få 1%, betala 0,16 och tjäna 0,84 själv. själv. Mm. Nej. Mm. Då har, och det är, ju det är typ... ett lån som inte gör en fattig. Nej, precis. Det är mm. typexemplet på ett bra lån. Sen finns det ju, liksom, liksom vi kan prata om detta i investeringar och när, när vi pratar långa tidsperioder så vet vi att börsen med över 90 sannolikhet går plus. Avanza lånar under vissa villkor ut 50 000 kronor utan någon ränta överhuvudtaget, alltså 0% procents ränta. Ja, men då finns det ju liksom sannolikheter för att jag ska kunna Liksom tjäna pengar på mina lån. Och det är inget konstigt, det är ju så alla företag gör. Eh, mm. liksom faktiskt. Mm. Jag vet inte, det var lite sidospår. Skulle, ja, men det skulle... var ett sidospår. Men vi ja. kan gå vidare det här på bolånet. Om vi då tittar, vad har vi när vi har tjänat mer pengar? Ja, så är det väldigt få av oss som lägger pengarna på ett bankkonto. Eftersom alltså bankkonton är så dåliga Ja, räntor. det finns uh, många som gör det. <laughs> ja, men, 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 men Men det ändå, ändå att man gör det. Ja, men ändå. Så har det varit så här att bankerna har ett underskott. För de får in mindre pengar mm. eh, liksom på bankkontona och så alltså kan de inte låna ut de pengarna i nästa läge. Och det är ju det också som vi har pratat i avsnittet med Erik Strand om det här att vara där pengar. Att när vi ja. sätter in pengar på bankkontot så är det ju en inlåning. Ja. och sen gör bankerna en utlåning. Men mm. just nu får de ju mindre pengar inlånat än vad de behöver låna ut. Hänger mm. så de har... är, det, är det så det är nu, ja, i är december det. 2019? Ja, ja, det har varit så ett tag. Mm. Så ba bankerna har inte, liksom, de har inte tillräckligt mycket pengar för att låna ut beroende på det vi har satt in, mm. så de måste ju bankerna låna av eh, någon annan. Mm. Eh, och, ja, vem lånar banken av? Ja, Av då, till exempel eh, räntefonder. Ja. av oss sparande. Och det, är här liksom, så att det är här jag försöker liksom ge en bild hur det hänger ihop. Sen när, när vi gjorde avsnitt 64 om allt om du behöver veta om räntefonder. Ja. Så vad bankerna gör helt enkelt är att de är en slags mellanhand. Mm. Att de säger så här, vet du vad, jag kommer till banken för jag vill låna pengar på mitt hus. Eh, och så säger de, okej, okay, men då kan vi liksom ge ett lån till dig, men sen behöver de ju finansiera det lånet. Ja. Så då går de till exempel då till finansmarknaden och så säger de så här, titta här, här har vi 10 000 låntagare eh, och de här, eh, hus, de här lånen har de här husen som säkerhet. Så detta är en väldigt eh, bra tillgång. Och då säger man finansmarknaden så här, detta bedömer vi som liksom väldigt hög... Eh, Men vem, alltså, finansmarknaden kan inte säga så själv, vem är det, vem är det som gör det? Är det liksom jo. Fond, eh, jo, men fond? Räntefonder. räntefonder ja. Ja, och då säger jag liksom så här, räntefonder. Ja, men titta här okay, så vi köper de här här, titta nu gör det väldigt enkelt. Ja. så Vi köper de här 10 bolånen. Vi bedömer att de här husen här, de är liksom i ett fint område, de är lågt belånade, så att vi kan låna ut till er för då till exempel 0,2 procents ränta. Så då, då får banken så här, då har de en kostnad på 0,2 procents ränta. Men sedan då, så lånar de ju ut till oss för 1,2 procents ränta Absolut. på bolånet. Mm. Mm. Sen så skär de emellan mm. på den där procenten. Ja. Det, det är så banken tjänar pengar. Det är det som kallas liksom för, för ränte, räntenettot. Okej, okay, mm. det är bankens ränt, räntenetto. Ja, det är det mm. banken tjänar. Mm. Så det man behöver förstå här är liksom att hur det hänger ihop. Så När vi tjänar mycket pengar, så blir vi kreditvärdiga i bankens eh, ögon. Ja. Då kan banken låna ut pengar, så vad banken gör det är att pa de paketerar ihop en massa lån ja. eh, och sen finansierar de de lånen. Eh, och De här lånen då köps av räntefonder ja. till exempel. Så när vi till exempel investerar på Lysa eller till exempel i Spiltan Räntefond Sverige, ja, då köper ju vi, då lånar vi ut pengar till andras bolån. Ja. Så i lite Det tror man inte, Nej, så när man lite. först <laughs> ska sätta sina pengar i Nej. arbete på, i någon räntefond. Nej, precis. Så det kan vara lite så här mindblowing. så Du kan på ena sättet ha lånat, ut, eh, lånat pengar på Swedbank, ja. men sen har vi satt in pengar i Spiltan Räntefond Sverige som har lånat ut pengar till Swedbank. Man lånar finansiera... ut till, till sig själv i förlängningen ja, på något så, vis. Ja, så det är inte helt omöjligt att du liksom både har lån på ditt hus och, och du har lånat ut pengar till ditt hus. <laughs> Vilket... <laughs> I like it! <laughs> ja, ja, eller inte, det är inte så ekonomiskt lönsamt. Nej, men det, bör... är är liksom helt, det är nånting som känns nästan känns lite sjukt med det. För ja. Ja. du liksom förlorar ju pengar till både Swedbank mellanhand och Spiltan tänkt... Räntefond Sverige. Ja, jo, det, man förlorar där ja. men jag tänkte att det är samma rundgång eller vad man säger, när jag betalar skatt ja och sen behöver jag gå till sjukhuset, ja. då får jag tillbaks mina ja. skattepengar på något vis. Alltså ja. det går ju, allting går ju runt, speciellt ja. pengar i ett samhälle. Liksom. Ja. Mm. Och det var ju detta som då var till exempel problemet 2008. Mm. Att då hade ju bankerna paketerat de här lånen. Mm. Men då hade de till exempel, kom du i den här filmen Big Short? Ja. Då hade de ju paketerat, <laughs> liksom, till exempel, där var ju där en scen med den här strippan som äger sju hus. Är du med? Ja. Och var ju inte de liksom, det var det inga bra lån, eller hur? för att hade alltså, kunde inte hon betala. betala, då faller ju liksom hela det där paketet. I Sverige, eh, så detta fick ut från den där konferensen som jag lyssnade på, ja, gång, nu så, det jag ser, kommer det. så är det till exempel att alla svenska bolån är, är liksom högsta kvaliteten. Eh, liksom det är inte dåliga bolån i Det sa i, de i om de här eh, precis, det sa paketerade, de då och, det var så A plus-lån. Ja, men, ja, men, men till exempel den genomsnittliga belåningsgraden i Sverige är 58 procent enligt, eh, enligt Va, Nordea. Vad betyder det? Att, den genomsnittliga att till exempel vi har, 78, vi har väl typ 73 procents eh, ja. belåningsgrad. Mm. Ja, men i genomsnitt så i Sverige så är det 58 procent. Mm. Så för unga så kan... för, som har tagit nya lån är det ofta högre, men vi har ganska många som har bott i sina fastigheter länge. Som har amorterat av ja. sina lån. Och ja. Sånt. Ja. Så, vi, ja. så att okay. i Sverige talar man en ganska stor nedgång mm. innan, och då kommer vi tillbaka till det, man förlorar förtroende. För att vad händer vad händer, tror du, liksom om då räntemarknaden, för alla de här liksom obligationerna, alltså de obligationer som banken ger ut, alltså de här paketen med bolån, ja. de handlar ju också om förtroende. Ja. Eller hur? Och vad tror du händer om till exempel utländska investerare skulle förlora förtroendet för den svenska bostadsmarknaden eller för svenska bostadslån? Alltså, de utländska är de som... Köper, som finansierar, som lånar ut sina pengar. Som lånar ut sina pengar, pengar till banken. Till banken så att ja, banken... Nej, men det, Vi skulle inte ha pengar att låna av banken. Visst, är det det du menar? Eller då kommer... att jag, du och jag kanske inte skulle kunna låna pengar av banken. Ja, precis, för, för då vill ju de ha mer betalt mm. än mig och då kommer mm. räntorna öka. Mm. Och då, för då är vi tillbaka på det där som vi pratade om innan på baren. Har jag förtroende för de andra människorna? Och Detta är så viktigt att se, att lån handlar om förtroende. Ja. Och det, det kommer vi till liksom sen också. Så tittar vi här, så då har jag tagit fram en graf. Eh, på Svenska bankernas räntenetto, ja. där. Så vad tjänar de svenska bankerna på bolån? Mm. Eh, och Då har det varierat, men just nu så ligger det på 1,4 procent. Så ja. de svenska bankerna i genomsnitt tjänar 1,4 procent på ja, våra man bolån. Ser en på vad de tjänar 2008 där, ja. Ja, och så har det gått upp igen. Ja, precis. Jag lägger mm. detta på, på bloggen så man kan titta där. så detta, och varför, är det, återigen, varför är det viktigt att veta om räntenettot? Jo, för att det är ju det som är utrymmet att förhandla på. Ja. eller hur? Detta är mm. ju det banken har som marginal. Ja. Så de kanske lånar för minus 0,2 och sen så lånar de ut för 1,2. Då har de ju 1,4 procents räntenetto. Ja. Så att det betyder ju att det här, den här marginalen på 1,4 procent, det är den jag kan förhandla på. Men det är ju också den som har gjort att andra aktörer har sett, så här, men vad tusan, de tjänar ju supermycket pengar. De tjänar ju 1,4 procent, alltså 14 000 kronor per utlånad miljon. Ja. Och eftersom vi har lånat över 4 000 miljarder Alltså vi har lånat Ut till banken? Ja, vi människor, vi svenskar, vi har lånat 4 000 miljarder. Det är alltså 4 miljoner <laughs> miljoner. Alltså, ja, det blev sjukt mycket pengar. Ja, men, ja. I Sverige då? I alltså. Sverige, mm. ja. Så det är jättemycket pengar som går. Eh, så att, eh, då, det är därför vi har fått de här nya liksom, de här aktörerna på, på bolånemarknaden. Att, som också vill tjäna pengar. Ja, mm. för att vi, har, liksom, vi har ju alla de här klassiska storbankerna, typ Swedbank, Nordea, SEB, Handelsbanken, Danske ja, Bank etc. Mm. Eh, och liksom deras eh, fördel är ju att de har ju hela processen. Alltså, du kan gå och begära lånelöfte eh, till du får själva lånet och så kan du, liksom, de gör ju ofta en individuell prissättning. Nackdelarna med det här är ju ofta att det är en väldigt dålig transparens. Att de, har, de Länge hade de ju det som kallas för listränta, att de var tvungna mm. att ge sina listräntor. Men sen så insåg ju folk att säga, men jag får ju aldrig får listräntorna utan de ger ju olika rabatter. Ja. Och då var ju bankerna tvungna att publicera det som kallas för genomsnittsräntor. Så vad fick deras genomsnitt, liksom vad var den ut? och den är ju alltid mycket mindre. Och Då kan man ju se de här rabatterna som ofta låg på 0,5-0,6 procent. Mm. Och, och, eh, detta liksom provocerade, liksom, då såg jag till exempel de här nischbankerna, då, Avanza, Nordnet, Skandia, Länsförsäkringen med, med mera. Att, ja, men titta här, vi klarar oss på en marginal som är mindre än 1,4 procent. Vi kan göra detta liksom, eh, billigare. Och då kunde de ju då sänka räntorna och de ofta har en, sån här, en, en högre transparens. För att säga så här, vi erbjuder inte individuell prissättning utan alla för Alla får samma sam låga inte? Ja, precis. Mm. Men när de kom då för ett par år sedan så behövde de ha ganska höga krav för att de var ju inte banker som hade liksom helheten och det där. Så att då var det till exempel att... Och så de hade de krav på den som lånade då? Nej, men du, det är massa, utan att gå in på det så, så behöver du liksom ha tillstånd för att paketera ihop de här lånen yeah. till exempel. Of av Finansinspektionen. Mm. Och då så ställde de, liksom Avanza och Nord ganska höga krav att du kanske får max av 60 procents belåning eller max mm. 50 procents mm. belåning. Eller liksom och så vidare. De tog inga nya lån, så du kan aldrig få ett lånelöfte på till exempel Avanza eller Nordnet utan de tar bara över befintliga lån. Okay. Mm. Ja. Och Sen så var det liksom en första konkurrens till storbankerna som gjorde ja. att de sänkte lite. Men sen nu de senaste två, två, tre åren, då har det ju kommit en massa andra aktörer som säger så här, men vad håller ni på med? Ungefär som typ SAS och sen kom det ju Norwegian eller Ryanair. Ja som mm. säger att, så här, nej men vänta här nu, vi behöver inte ha hundratals anställda utan vi kan föra detta helt digitalt. Eh, och Då är det till exempel enkla.com, eller hypoteket, eller Stabelo som då liksom är avansas. Så då säger de så här, okej, okay, vi, vi erbjuder ingen individuell, individuell prissättning utan vi kör samma till alla, vi kör låga räntor. Eh, men Ännu har, lägre. Liksom Ännu än lägre tidigt. räntor, mm. ja. Men då har de några nackdelar, till exempel också att de erbjuder inga nya lån. Men de kan också ha så nackdelar som enkla, att det är lån med slutförfallodag. Eh, då alltså att, att, det, att man vet så, den dagen 2025 så måste lånet vara tillbaka. Då tar lånet slut. Alltså tillbaka, amorterat ja, till allting. Ja, så till exempel mm. enkla så här, så, om du vet om tre år, då upphör ditt lån. Mm. Och då skulle banken de facto kunna kräva att du betalar tillbaka hela beloppet. Yeah. Men det, det är väldigt få som klarar det. Utan det vanliga är att man bara rullar vidare och det kommer att hända för de flesta. Men säg att du under de här tre åren har råkat ut för en skilsmässa, du har blivit sjuk och arbetslös och plötsligt så är du inte kreditvärdig. Då kommer du inte få något nytt Lån, och då kan du sitta i en jäkligt dålig situation. Du menar med de nya aktörerna, ja. då det enkla och så? Ja, till exempel. Och och, och då får man ju kolla på dem. Så att där finns liksom, Medan det kommer förmodligen inte hända på Swedbank om du tar nej, ett lån där. Nej, precis. Men jag måste säga att jag tycker det är också lite... Nu har jag inte behövt titta så noga på de här olika eh, aktörerna som lånar ut pengar ja. på sistone. Men jag kan också bli så jag kan tycka det är förvirrande liksom, med alla nykomlingar. Och så kan jag, kan känna så alltså är det som jag kan lita på... Är det inte bara en startup liksom? Ja. Kan man verkligen... Kan man låna ut... Eller kan man låna pengar av en startup liksom? Ja. Förstår vad jag menar? Ja, ja. Alltså det kan kännas lite o... Jo men det är därför... Det är därför. Osäkert liksom, ja, men... för mig... Ja, Men det är också därför vi har det här avsnittet, att liksom prata om, liksom, och det är därför jag gillar att kategorisera de sådana här storbanker, ja. nischbanker, nya aktörer. Ja. Och sen är det också att de behöver tillstånd, de jobbar på lite olika sätt, men till exempel så här med enkla, de, de, jag har gjort en sammanställning på bloggen här i en tabell där jag jämfört de här tre. Så till exempel om du tar en storbank, ja, menar till exempel Nordea, ja. då ligger de på rörlig på 1,6 procent eller en treårsränta på 1,36. Om vi då jämför med enkla.com, då erbjuder de 0,95. Ja. Alltså det är en jättestor skillnad. Men då behöver jag vara medveten om den här skillnaden. Till exempel ja, men De lånen, det är inte säkert att det kommer att vara så på alla lån, men att Enkla till exempel har en slutförfall idag. Ja, för majoriteten av spararna så är inte det ett problem. Jag behöver men hur långt, får jag bara fråga, hur långt fram eh, sträcker sig den slutförfallen? Nej, men tre år. Det var det jag sa. Okej, okay, det är tre år. Det ja. är inte som att det är 15 år nej, istället år. för 50 år. Nej, nej tre år. <laughs> det är tre år som man ska betala tillbaka lånet på. I, nej, nej, nu så. blandar du äpplen och päron igen. Okay. Jag har en slutförfallodag ja. efter tre år. Så det betyder att om tre år så behöver det lånet lånas om. Ah, okay. mm. För de flesta är inte det ett problem. Nej. Men om jag är i en situation att jag blivit arbetslös, sjuk och skilsmässa, så är jag inte lika kreditvärdig. Då har inte bankerna lika stort förtroende för mig att jag kommer kunna betala tillbaka. Och då skulle jag kunna hamna i en situation att de inte vill låna ut till mig. För jag mm. är inte längre kreditvärdig, jag har inte längre ett förtroende. Och då pratar vi om de nya aktörerna. ju. Nej, vi pratar bara om enkla. Nu blir jag så här frustrerad. Är jag så otydlig här? Ja, för att du säger bankerna. Vi behöver prata om dem i deras kategorier. Okay. För jag blir lite nyfiken på om jag nu har blivit sjuk, skilsmässa och ja. arbetslös och sitter ja. med en, ett lån i en ny aktör ja. och de inte vill, lån, vill göra om lånet åt mig. Ja. Kan jag då gå tillbaka till, till Nordea och säga så, Ja, jag, jag bara ha er som ja. låneutgivare igen? Och då ja, kommer de att ha höga krav på mig kanske? Ja, men det, det blir samma grej. Återigen så kommer det handla om förtroende. Mm. Har Nordea eller en långivare vilken som helst förtroende för dig att du kommer kunna betala tillbaka? Alltså det, det är, det är inte för... säkert, som jag sitter där och är skild och är sjuk. Nej, exakt. Ja. Och vad händer om du är på krogen? och bartendern inte har förtroende för dig, kommer du få handla på nota då? Nej. Nej, och det, det är same same. Nej, men jag bara, det bara rörde sig i mitt huvud, så vad, vad gör man då? Liksom, när man, uh... ja, men du vet, så här, du kan bli av med huset. Mm. Liksom, yep. det, det, det är en risk liksom, som man kan ha. Nu tar jag, liksom åt, jag målar upp ett scenario som kanske gäller liksom en person på tusen. Men, men man behöver vara medveten om de här skillnaderna mm. eh, i, i det här. Sen kan jag vara liksom jättepositiv till Enkla. Yeah. Liksom, att de går in och bara dunkar in 0,95 till alla. Ja. Liksom, mm. eh, på, på det sättet. Sen, sen, fick ju, sen behöver man ju kanske inte heller vara sådär som du säger, kan, vågar man lita på en ny sån här aktör som stabil eller Hypoteket? Eller så här. Ja, för de är ändå reglerade av Finansinspektionen. De. Man kan liksom inte hålla på hur som helst. Nu till exempel Enkla lanserades ju för över ett år sedan, eh, men de har ändå inte kommit igång med sin, liksom, med sin verksamhet. För att återigen, för att de ska kunna ta emot bolån, och låna ut pengar, vad behöver de göra? Jo, de behöver ju hitta finansiering mm. där ute. Mm. Och då har ju finansiering där ute, jag tror de skulle ta in ett par miljarder, men då hade inte investerarna förtroende för att Enkla skulle klara av det, så Enkla fick ju gå tillbaka till ritbordet mm. och idag hösten 2019 så är de för, håller de på att göra en omstart. Ja. Men det märks i intresset. Jag tror att de sa så här att på de veckorna de hade förhandsregistrering så var det 65 000 svenskar som registrerade sig. Ja, och det är ju rätt många då. Ja, det är superbra. Eh, tror jag, ja. eller? Ja, det är 6 av bolånestocken. Ja, är, men bra, är, då får man en... en liksom, ja. och, och Nu är detta liksom extremen, att vi jämför Nordea med Enkla, men sen finns det ju liksom mellanaktörerna där, till exempel med Avanza Stabelu. Mm. som är... Avanza en bit av en del av Stabelu. Mm. Och Sen har vi till exempel Hypoteket. Eh, som är också en sån här aktör. Som, eh, då, och detta var också ganska intressant, för vad jag har sett här är en glidning, för hypoteket verkar ägas till en viss del av Bonnier ja. så, eller Schibsted. Eh, nu, nu har jag nog blandat ihop det. De ägs av eh, Och Det där är också ganska intressant, att vi ser en glidning, att plötsligt börja mediebolag gå in i finansbranschen. Google och Facebook vill ju också göra det. Mm. Jag vet inte riktigt om jag är helt positiv till det där eh, riktigt mm. än. Men, men det, är värt, det är värt att titta på. Ja, Så att, jag ville bara säga det, att när, jag, när jag påpekade att man kan bli lite skeptisk liksom, till ja. nykomlingarna. Och det är ju för att jag, jag är inte som du, Jan. Jag kan nog ändå räkna mig som, som rätt, som många svenskar är. Ja. Konservativ vill inte ta någon risk. Det handlar om mina pengar. Liksom. Jag vill ju ja. prata med den som jag känner på banken och så. Ja. Men sen samtidigt, sitter man och ska köpa ett hus, kanske då vill man ju betala i onödan. Så att, eh, jag tror detta avsnittet kommer vara väldigt värdefullt, att man kan se liksom, de olika ja. kategorierna ja. av lån. Precis. Utgivade, liksom. Men om, om, man ska, om man ska se det lite så här, så om jag skulle säga så här, okej, okay, så om vi tar kategoriserade det <laughs> och så jämför vi bara på typ tre månaders rörlig ränta per nu, alltså december, början av december 2019. Storbankerna ligger på ungefär 1,6 procent i ränta på tre månaders rörligt. Ja. Eh, nischaktörer typ SBAB, eh, Skandia, eh, Stabelo, Nordnet etc. ligger på ungefär 1,3. Så ungefär 0,3, det är ett hopp på 0,3. Mm. från storbankerna, så att de ligger ja, 1,6 på storbankerna, 1,3 på nischbankerna och sen de här nya aktörerna, då till exempel Enkla vill komma in på 0,9. Så att det är hopp mm. om 0,3 procent. Ja. Och säger att man skulle göra det här stora hoppet på 0,6 procent, det är 6 000 spänn per miljon per år. Det är ganska mycket pengar. Och då säger till exempel enklast vd då, eh, att nej, men när vi tittar på det så ser vi att till exempel administrationskostnaden är ungefär 0,6 procent. Och ja. Det är det vi kan kapa när vi kan göra eh, när vi kan ge den här rabatten. Mm. Och Administrationskostnaden här är inte att, liksom bara det att du ska träffa en bankrådgivare på banken utan vi pratar om paketeringen och försäljningen eh, ja. till andra aktörer. Ja. Mm. Absolut, absolut, och när du säger, när du, när du säger det så så ah. kan jag ju helt klart förstå att jag inte vill betala för för ja. bankens försäljning ja. eller paketering. Ja, Då kan jag men... känna så nej det behöver jag inte göra ja. faktiskt. Ja, Jämförelsen med flygbolag är inte helt dum. Liksom så här, det är ju SAS och Norwegian. Alltså, jag, jag, det var någon som jobbar i flygbranschen som sa till mig, nu vet jag inte om detta stämmer, men typ, eh, det som på SAS görs av 300 personer görs på Norwegian av 30 personer. Det är bara att de har bättre datasystem. För de byggde liksom, sitt system direkt från början när det fanns smartare system. Medan SAS har jättesvårt att byta. Mm. och Så är det ju liksom för liksom, storbank och de här nya aktörerna. Att det är den, den skillnaden. Mm. Så att på sätt och vis är det ju liksom en orättvis... Till exempel, så här, jag fattar ju vdn på Nordea som kan tycka att det är lite orättvist. Ett, ni skippar alla riskkunder. Ja. Ni tar bara de bästa eh, russinen ur kakan och låter oss ha kvar alla. Ni ger inte ut några lånelöften. Ni gör inga nya kreditbedömningar. Nej, alltså, jag tänker att man kan bli lite bitter. Ja, hade, hade man varit vd på, på, på Nordea så blir man ju mm. lite bitter. Å Absolut. andra sidan går det ju ingen nöd på Nordea, alltså de tjänar ju sjukt mycket pengar i alla fall. Ja. Och varför jag tar Nordea, för det var Nordeas vd för, som var med i den här paneldebatten, så då får de lite gratis reklam. Mm. Bra, så att jag har lagt upp den här tabellen. Jag har inte gjort alla eh, bankerna, för att återigen, jag har ingen ambition att försöka hålla någon uppdaterad tabell över bankernas jämförelsevärde, utan det finns på konsumenternas.se. Där kan man gå in och titta. Där kan man titta. På. Och jag, jag brukar föredra då Konsumenternas, för det är en organisation som inte har något vinstintresse, utan de är där för att vi ska bli bättre konsumenter. Jag tror att det är så här lite halvstatligt, eller det drivs av någon så här konsumenterna. Mm. Jag vet inte, jag ska inte uttala mig om saker jag inte vet. Men jag vet i alla fall att de, de har inget egenintresse i att det där. Att du väljer ja. någon så konsumenternas. Part, Ja, så konsumenternas.se Mm. Så att det är bra. Sen bör man vara medveten att när man kollar då på de här storbankerna så har de alltid en listränta. Ja. Men det är viktiga är att titta på genomsnittsräntan. De måste publicera båda de här tabellerna. <laughs> och den ränterabatten som man då kan ge, få mot listräntorna är då mellan 0,5 till 1,5 procent. Eh, och sen så då, har ju ofta då prutat då, klart räntor. Mm. Eh, så Men att den det här, här också... ränterabatten intresserar mig. Ja, vi ska prata om den lite sen. Okay. Ja. Jag ja, behöver inte säga så mycket, om. jag Nej. tycker att det är intressant att man kan förhandla den. Liksom, ja. För att man har alla sina lån hos den banken eller man har varit kund i sig så länge. Ja. Men det, vi kommer in på det, in förhandlingen. På det. Ja. Och, mm. ett, ett sidospår här. Så detta är, jag vet ju att många som följer vår blogg och podd har ganska goda, liksom, en god privatekonomi. Och då ska jag faktiskt tipsa om det som har varit vårt mål på väldigt länge. Och, och det handlar ju om Nordnet Avanza. Och här har jag faktiskt skrivit att det är dyrt att vara fattig. Mm. Eh, Nordnet erbjuder nämligen en bol bolåneränta eh, bolån på 0,79 om man har 10 miljoner i sparkapital hos, hos dem. och Då är det summan av tjänstepension, privatsparande, företagssparande. är det per Per hushåll då? Liksom. Ja, ja, precis. Mm, per uh, och sen så har de 0,99 om man har 5-10 miljoner och 1,29 om man har 1-2,5 miljoner. Ja. 1,29 är ju det som till exempel Avanza också erbjuder, <gör> eller de här andra nischaktörerna Så där tänker jag så att det spelar inte, då behöver man ju liksom bättre låna där, så behöver man inte lägga in en miljon. Mm. Uh, för det är ju inte så många som har det. <kör> Men det är ändå ganska intressant att du kan få ränta på 0,79 utan med mindre för, för, förhandling. Eh, kruxet är det naturligtvis att man behöver ha kapitalet eh, och att man får max ha en belåning på 60 procent och det minsta lånet man kan ta är en miljon. Eh, Avanza har två typer av lån, de har ju det som de kallar för det här som är till för alla som inte har några krav på motprestation ja. i kapital. Men sen har de något som de kallar för Avanza super Private Banking. Ja. Och Det är också då på 0,79 om du har 3 miljoner i sparat kapital mm. hos Avanza. Maxbelåningen är 50 procent och du kan låna mellan 1 och 10 miljoner. Mm. Så detta kan ju vara, liksom för våra lyssnare som har mycket pengar, så är detta liksom, enligt mig det bästa erbjudandet du har i Sverige. Och detta har ju varit vårt långsiktiga mål, att nu har vi ju 73 procents belåning, men när vi kommer ner till, till, 60. till 60, så var ju tanken att byta till Nordet eller till, till Avanza. Ja. Eh, men det kommer att dröja oss ett par år, för att man får inte heller omvärdera. Eh, så att... Eh, bra. Omvärdera huset menar ja, eller vad du? vi, kom, vi kommer ja. till det. Mm. Så att, och, och när man ändå också tittar på de här jämförelserna, eh, så då kommer ju alltid den här frågan, så rörligt eller bundet? Ska man binda sin ränta eller ska man ha Ja, rörlig? det är den eviga frågan. Ju. Precis. Och Klassiskt så har ju rörligt liksom historiskt alltid varit bättre, alltid varit billigare. Men vänta lite, låt oss bara ta ett steg tillbaka. Ja, okay. Varför har man ens rörlig och bunden? Jo, men bunden ränta är ju som en försäkring. Alltså mm. vi valde ju till man exempel, binder den så man betalar samma i... Under en viss tidsperiod. Ja. Ja. Så att till exempel när vi köpte vårt hus, delade, det var ju 2016, så då gjorde vi så här i efterhand en tabbe. För att vi band på liksom en tredjedel rörligt, en tredjedel på tre år, en tredjedel på fem år. Mm. Och eh, liksom, så, Man kan inte säga att det är en tab utan då var det så här, vi var nyinflyttade, visste inte vilka kostnader vi skulle ta, vi visste inte hur det skulle vara med jobbet, eh, mm. etc. Mm. Och då var det så här, men då vet vi vad vi kommer att betala de kommande åren. Yeah. Eh, så att det är ju en försäkring. Men någonting som jag skulle säga att det viktigaste att fundera på är hur länge kommer jag bo i bostaden? Om jag bara kommer bo i bostaden tre år, då är det ju sjukt dumt att ha en femårsbunden, eh, för då kommer jag betala en massa, massa pengar för att lösa upp lånet. Mm. Sen kan jag, ju liksom, som vi gjorde de här avsnitten med Pontus Kopparberg, eh, jag tror det var 104-105 eller något sånt, mm. här, eh, om bostadsmarknaden, då ska jag säga att om du inte ska bo på ett ställe mindre än fem år, du överväg att hyra. Utan liksom, En villa ska man ju typ bara köpa om man har en horisont på tio år. Mm. Eller liksom mer. Så att mitt råd är, liksom så här, skulle jag säga, att om du, om du funderar på att binda för att du vill ha den här sova-lugnt-om-natten-trygghetskänslan, bind i olika perioder, till exempel tredjedelar. Det, det har jag sett på flera ställen. Mm. Äh, Men jag tänker också för våra lite yngre lyssnare, ja. så det här med bunden ränta, det är ju vissa som älskar det därför att de var med så på 90-talet ja. när bolåneräntan gick upp väldigt mycket ja. av olika anledningar. Jag minns ju att det var liksom, mina föräldrar var gillade inte det alls. Det var, det var jobbigt. Ja. Det var jobbigt. Alltså jag, jag tror också så här att alltså så här, en hög ränta lever ju inte i ett vakuum. Nej. Alltså, och så att jag... Du menar att det är inte är så länge som det pågår, eller nej, vad nej, tänker nej, du då? Nej, nej, nej men alltså för att en ränta ska ligga, kunna ligga på 15 procent, det var ju för att vi hade en inflation på 13 procent mm. och vi hade löneökningar på 20 procent. Så allt hänger ihop. Så så till exempel så här, Skulle vi få en ränta på 13 procent, ja, då kommer vi se löneökningar på över 13 procent. Inte över alla yrken, John. Ja. Det är ju vissa som inte kommer uppleva det och ändå ta smällen av att räntan blir hög. Ja, men, alltså så här, nej, men Karin, de här sakerna hänger ju ihop. Du kan inte ha en, liksom så här, om, om inflationen ökar, ja. Ja, då kommer räntan att öka. För att människor kommer ju inte låna ut pengar. Om, om det är så att jag ska låna ut pengar och förlora på det, så kommer jag inte låna ut de pengarna, eller hur? Men om du redan har lånat ut pengarna och räntan behöver gå upp? Ja. Är, du med? Det är Så måste det också kunna fungera. Jo, jo precis, men då, då handlar det också om hur länge har jag lånat ut pengarna. Det, det där pratar vi med durationer i avsnitt 64 om räntefonder. Ja, vad som händer då är att när lånet går ut så kommer jag direkt, om jag ska låna ut dem igen, låna ut dem till en högre ränta. Ja, Men jag tänker att under tiden som man har ett lån ja. så kan räntan gå upp ganska mycket. Det, det är ju inte troligt så att det kommer att hända, men det kan hända. Ja, det kan hända, ja. men räntan kommer inte gå till 15 procent. Alltså det, det kommer inte hända utan att det sker en massa andra saker parallellt. Lönehöjningar till exempel, en hög inflation. Mm. Ja, men det är ju här jag blir så fr frustrerad från tid till annan, att folk säger så här, ja, men räntan var 15 procent, den kan bli så, vi var så himla kloka som amorterade. Och då blev jag så här, alltså, varför säger du inte bara att du hade tur? Alltså att inflationen var 13 procent som minskade yeah. värdet på dina skulder, löneökningen tror jag 1978 eller 1979 var typ 21 procent. Ja, det är fan inte svårt att amortera på ett lån om inflationen är 13 procent och lönökningarna är 21 procent. Vi pratar om 90-talet här nu. Jag. Ja, så att, liksom, kan folk råka illa ut att vi hade så här 500 procents ränta under ett par dagar, ja det var ju katastrof. Men vi kommer liksom inte hamna i sådana situationer för att saker lever inte i sitt vakuum. För till exempel om, om äh, äh, allt hänger ihop, alltså om räntorna ökar, så kommer till exempel bostadspriserna Liksom, eh, minska. Om räntan ökar så kommer jag få betala mer i ränta. Då minskar min konsumtion. Ja. Eller hur? Kommer du ha det vi sa innan? Min konsumtion är en annan persons inkomst. Mm. Om min konsumtion minskar, då kommer annan persons inkomst minska. Om annan persons inkomst minskar, då kommer skatten minska. Om skatten minskar, då måste staten minska på, sina, eh, liksom på sin konsumtion. Och så är vi liksom i en negativ eh, liksom spiral. Så vad som kommer hända i en sån situation om, plötsligt då, om min konsumtion minskar så kommer det, ju det leda till att arbetslösheten ökar. Om arbetslösheten ökar så behöver staten sänka räntorna. Mm. Om, och, om staten sänker eh, räntorna, då kommer bostadsprisen öka. Alltså, så, så det, det, justerar, så det, sig. Så det justerar sig? Absolut. Jag det, tror bara vi behöver ta hand om det att, att eh... Vet, det finns ju föräldrar som har barn nu som, som ska köpa bostad och sånt och som, som liksom kommer ihåg hur det kändes. Att det finns en, liksom ja. en känsla kopplad till det där med räntan och att den kan ja. gå upp och så och du måste vara försiktig och sådana saker. Ja. Så jag tycker det är ändå bra att vi tar upp det, liksom, att det hänger ihop och att det liksom justeras här efter ja. ett tag. Att man behöver inte vara livrädd Nej. för att räntan ska gå upp så mycket. Ja. Alltså Det som är läskigt nu mm. är att räntan är så låg och att vi är på väg i att, liksom, att samhället är på väg mot den här lågkonjunkturen och recessionen. Mm, att att folk man, kommer, så man kan inte använda räntan för att justera? Nej, nej. nej. Och, och detta är ju en jättestor debatt som vi inte behöver gå in på i detta avsnittet. För vad gör man då? Mm. Hur får man igång konsumtionen? Och om jag minskar min konsumtion som leder till, och min konsumtion är en annan persons inkomst eh, och det är statens inkomst, etc. Eh, vad va gör, va gör man då? Mm. Och Det är då, till exempel, vi har det här som vissa kallar så här MMT, Modern Monetary Theory, du vet när man börjar prata om att staten ska dela ut pengar och massa andra sådana här läskiga, läskiga grejer. Men för, för att hoppa tillbaka här till, till bunden ränta så skulle jag säga så här att ja men är det så att man är väldigt orolig, dela upp den i olika delar. Vi har delat upp i tredjedelar, jag tror att det är en smart eh, grej. Hur delar man upp det då, tänker du? Alltså i, med, hur mycket man betalar i ränta per del? Då? Nej, Förlåt, nej, hur mycket jag binder det. Hur mycket du binder det? Jag binder det? till exempel en tredjedel rörligt, en tredjedel bundet på tre år och en tredjedel bundet på fem år, ja. till exempel. Mm. Ehm, och ett, ett annat trick som man kan göra, som jag egentligen gillar jättemycket, det är till exempel att välja rörlig ränta och Säg att du får 1,3 procent i ränta. Sen låtsas att räntan då är 3 procent eller 4 procent eller vad du nu är liksom rädd att den ska ligga på. och, och Då ska man också titta, okej, okay, så vad är en historisk genomsnittsränta? Är det ungefär 4, 4,5 eh, Mm. Mm. Om man tittar också när vi pratat med Erik Strand, liksom, om man skulle hitta något så här globalt naturligt jämviktsläge för en ränta, vad borde den ligga på? Ungefär 6 mm. eh, För det betyder att vårt tionde lån kan gå åt skogen och du fortfarande får tillbaka dina pengar. Eh, och, så att, men säg att du väljer rörlig ränta på 1,3 procent, låtsas att räntan är 3 och sen extra amorterar du den här 1,7 procenten, alltså mellanskillnaden. Så det betyder ju att de faktiskt skulle räntan öka då till 2 procent, ja då, då sänker du din extra amortering. Mm. Eh, och sen, Man har ändå utrymme. Ja, liksom och i... Det betyder så att räntan kan gå upp till 3 procent utan att du märker någon skillnad i din ekonomi. Mm. Eh, så att det är mm. ett så här, liksom ett, ett, nästan ett bättre sätt än att binda räntan, mm. men att fortfarande leva med det där. Mm. Och Sen skulle jag också säga så här, alltså tänk på att om du får ett lån av en svensk bank, så Det har inte alltid varit så, men i dagsläget så är kraven ganska hårda. Så om du har fått ett lån, det är en kvalitetsstämpel på dig. på dig. Alltså <laughs> ja. att är det så att du kanske inte har så stort förtroende för dig, så har banken gett dig ett lån så har de förtroende för dig. Mm. Är du med? Så mm. att det, det kan man också vara liksom lite så här faktiskt eh, trygg, mm. trygg med. Bra. Perfekt. Men om vi ska ta ett superkonkret tips så är det så här, begär ut ett amorteringsunderlag från banken. Från banken. Mm. Eh, för att till exempel sedan 2016 eh, så har vi ett amorteringskrav. Så det betyder att har du mellan 70 och 85 procents belåning så måste du amortera 2 procent om året. Har du mellan 70 och ner till 50 procents belåning så måste du amortera 1 procent om året. Eh, och belånar du, lånar du mer än 4.5 gånger hushållets inkomst, så måste du amortera 1 extra. Mm. Och sen allt under 50 då är, då är amortering valfritt. Ja. och Sen så är det också en regel att du får bara värdera om ditt hus vart femte år. Så till exempel vårt hus, med den värdering vi köpte på 2016, då har vi 73 belåning. Men om vi skulle värdera det till vad det är värt idag, Ja, då har vi mycket mycket lägre eh, belåning, kanske på 60-60 procent. Eh, men det får vi inte göra oss till godo, för det var så folk gjorde och det förbjöd man. Liksom. Ja, ja. Mm. Eh, så att, och alla de här, liksom, hur ditt hus är, din inkomst, var du ligger i belåningsgrad, allt. Allt det sammanfattas i ett så kallat amorteringsunderlag. Mm. Och När du då vill flytta ditt bolån till en annan bank, så måste du begära ut det här, för den nya banken vill få detta dokumenterat. Ja. Är så att, till exempel när vi ville flytta från då Swedbank till Nordnet, så sa Nordnet så här, ja, vi tar gärna emot det som kund, men vi måste titta på ett amorteringsunderlag. Ja. Och Då upptäckte vi det här, att vissa banker använder då en begäran om ett amorteringsunderlag som en trigger för det som man brukar kalla för Client Recovery-process. Alltså de tror att klienten eller kunden håller på att lämna skutan? Ja, för att det är ett tydligt tecken på att jag mm. är beredd att liksom flytta för att jag begär mm. ut det här. Det är som när jag ringer till kundtjänst på Telia och så, så, så får jag trycka så här, för privat tryckt för för att säga upp ditt abonnemang tre. Varför har de för att säga upp ditt tryckt 3? Jo, för då hamnar jag på en annan avdelning som har liksom en helt annan, liksom helt andra möjligheter. Ja, som än har de sådana som... norrländskor som, som pratar snällt med Vad var med. det för, för Jo, men för det har de. Har jag hört trevliga eh, människor med härlig dialekt som, som eh, Ja. Vet hur de ska få hålla en kvar? Yes, ja, Nej. Det låter ju så himla cyniskt, men alltså jag har ingenting emot det. Jag ja. hade gjort samma sak med jag hade ägt Helia. Ja. eller något annat bolag för ja. mm. Så, så vad, som händer, vad som händer här är ju då att eh, de kontaktar dem ofta än eh, mm. och, och så säger för jag, eh, ja, vi har sett att du har begärt ut ett amorteringsunderlag, funderar du på att byta? Och så säger man ja. ja. Och detta har hänt oss? Detta har hänt oss. <laughs> eh, och detta var helt surrealistiskt för att vi hade typ 1,3 på Swedbank och så skulle vi byta till Nordnet enligt det här 099-erbjudandet. Och så ringer de från Swedbank och säger vi håller på att byta till Nordnet för att vi har fått ett erbjudande på 099. Ja. Och så var jag såhär, alltså de det är en stor bank, de kommer aldrig matcha det. Så sa hon ja men vet du vad, jag skulle låta mig få prata med min chef så återkommer jag. Sen ringde hon tillbaka en halvtimme senare och sa, ja men vi kan erbjuda 0,89. Vilket var såhär... Då jag var det så att vi, vi tänkte inte att vi behövde flytta på oss längre. Ja, alltså jag höll på att trilla av stolen. Allvarligt ja. talat, Ja. Jag, var, jag var inte med på att de skulle erbjuda en sån grej. Sen är det ju också, liksom så, här, så säger, när jag pratar med vissa så säger jag, ja, men det är bara för att ni är kändisar och sådant. Jag, är, så här, jag vet inte, jag ska inte avfärda det, men jag kan säga att vi hade inget samtal om att vi har en blogg. Och det är inte så att vi är superkända. Vi är, vi är kända för de som följer oss och följt oss i flera ja. år. Ja. Men ute, alltså, det är en liten, liten anknam. Ja. Och jag skulle tycka det är så sjukt för mätet att säga, vet du inte vem jag är? Åh <laughs> oh, gud, <laughs> jag <har så> <laughs> Alltså det, det hade varit så awkward. Mm. Oh, Gud, jag hade tänkt på det på min dödsben. hur kunde jag göra det? <laughs> det var roligt att du reagerar. <laughs> det är roligt också för att, en liten parentes säger att vi, du och jag är ju rätt i olika humor så det är inte ofta som så vi får varandra att skratta super mycket, nej, nej. men det händer <laughs> väldigt, eh, väldigt spontant ja. ibland. Ja, precis. <laughs> jag vet inte vem jag är? Ja, alltså jag hade ju, jag hade ju skämts ihjäl att säga, säga en <laughs> ja. sån, en sån Nej, sak. Men, men de, de vill ha kvar oss i banken. Då är vi tillbaka. Varför? Ja. Jo, men för det handlar om förtroende. Så här, ett, vi har alltid betalat allting i tid. De gjorde en statistisk värdering på vårt hus, högst mm. sannolikt. Mm. Såg att det, det har ökat mycket i värde. Det ligger i ett bra område. Liksom vi tjänar bra. Vi har massa andra engagemang i banken etc. Så när man tittar på de här så, liksom så tycker jag ändå att det motiverar utan ja. liksom att man behöver räkna in det andra. Eh, och, och Detta tipset la vi ut på Patreon för många veckor sedan. Ja. Ja. Eh, och Jag tänkte, att kan inte du läsa här hur det gick? Så här för, gick det för en Patreon-medlem. Ja, då kan du läsa hela från början, hur ja. han skrev. Så här skriver han, har knappt 4,4 miljoner kronor lån. Lite oklart värde, men cirka 70 procent belåning. Swedbank har en rörlig ränta för oss, 1,29 Hur begär man ut amorteringsunderlag? Och då svarar du. Ring till dem eller använd meddelandefunktionen på hemsidan slash appen. Det ska bli superspännande att höra vad de säger till dig. Och personen säger. Jag ringde in eftersom man behövde bekräfta identitet med bank-id. Ingen som har hört av sig ännu dock. Du menar, du menar att Swedbank ringde upp kort efter att ni hade begärt underlaget? Ja, samma dag var det, svarar du. Mm. Nu, sen så säger den här personen, nu kom samtalet. De erbjöd 1,10 procent, men jag hänvisade till Nordnet och Avanza och fick ner en pinne till, 1,09 procent. Över 700 kronor i månaden sparat, kanon. Tar det och sitter nöjd. Ja, ja det får man ju vara. Ja, Absolut. 700 spänn i månaden. Ja. Det är 8 400 kronor i, i, om ja, året. Som man bara kan sätta undan om man vill. Liksom. Ja. För ett telefonsamtal. För ett telefonsamtal där liksom man ringde in och sa att jag begär ut ett amorteringsunderlag. Eh, mm. mm. liksom därför tycker jag att detta borde ju alla göra. Ja. Liksom så här, ring till din bank, eh, begär ut ett amorteringsunderlag och liksom ha det som en in initial liksom för att sätta igång, sätta igång liksom förhandlingen. Mm. Så detta är superkonkret eh, tips. Mm. Eh, och då, vad man kan tänka på när man då förhandlar, alltså, och, och som jag har tjatat om i detta, lån handlar om förtroende. Mm. Alltså till exempel Enkla, när man lyssnar på hans vd, Eller deras vd, så sa han så här, vi har 300 datapunkter för vår bedömning. Alltså vi tittar på hur mycket lån har man, tar, betalar man i tid, har man några räkningar som har gått till en inkasso. Även om man inte har fått betalningsanmärkning så kollar de om det har gått till inkasso. Eh, och de liksom tittar på massor av saker. Så det första är, liksom så här, eh, bara fundera, hur insatt är jag i min egen ekonomi? Yeah. Yeah. Eh, så att, yeah. så, att, så att det är bra. Och sen är det så, att hitta anledningen till att ha en lägre ränta. Du har mm. låg belåning, du har bott där länge, du har skött Alltså, mm. du vet, massor av äh, grejer liksom, och försöka liksom, skapa det här win-win. Äh, liksom, och Jag brukar säga att innan, när man gör en sån här förhandling, jämför med minst tre banker liksom, och sen berätta för dem. Jag är mån om min ekonomi, som du märker, och tar detta seriöst och jag vill liksom, se till att jag har liksom, bästa möjliga. Så alltså, jag har fått detta erbjudandet av Avans eller Nordnet eller av den andra banken. Och där är så här, ljug inte. Men liksom, utan var, var transparent, för ljuger man så kan man hamna i den situationen, jag fick 1,05 på Avanza. Eh, och, och, och så säger man, vi kan inte matcha det så kan du bara få 1,2. Eh, och då, och då, skulle... då säger de, så här, ta det på Avanza. Och sen bara, nej men jag tar det på 1,2. Då har man ju förlorat förtroende. Ja, då har man ju. <laughs> liksom. yeah. ja. Och sen, sen skulle jag också säga, så här, undvik rabatter som är kopplade till försäkringar. Många banker, nu har det till och med blivit förbjudet att de inte får paketera bolån med en livförsäkring, men de erbjuder det ändå. Alltså bland de bästa livförsäkringarna är ofta oftast grupplivförsäkringar, så man tar det separat. Mm. Tips, vi, nu har jag inte gjort någon research på uh, livförsäkringar, men vi själva kör hos Skandia och Allmänna NK på Pillkassan. Ja. Allmänna NK på Pillkassan, så det är där vi kör. Eh, och Jag brukar vara så här också, undvik sådana där det kommer motprestation att du ska spara i fonder hos dem. Mm. För ofta avgifterna blir så mycket, du förlorar mer på avgifterna på fonderna än vad du får i ränterabatt. Mm. Så jag gillar inte det. Eh, och sen när man väl då har fått ett sånt här erbjudande som den här personen eller som vi fick, hur, titta, hur vad är tidsbegränsning? För det är alltid en tidsbegränsning. Ja, det gäller att ett antal månader. Ja, och, mm. och sen sätta in det då i kalendern. Så till exempel, vi fick det i två år. fick ja. vi en ränterabatt på 1,3 procent eh, mot deras listränta. Eh, och, och Sen är ju banken skyldig att eh, skicka ut en dokumentation på den här. Så ja. att det är också en sån här grej bra att spara. Men alltså, man ska inte heller tycka synd om banken. Nej, så, alltså de har 1,4 procent i räntenetto. Alltså, de... de... Ja, och sen, men det är också då att, att jag för länge sedan pratade med någon tjej som hade ett bolån på sin lägenhet och det var så uppe på två, över två procent. Jag bara ja. wow, vänta här nu. Ja. Du måste ju prata med banken. Nej, då hade hon inte självförtroende att göra det. Nej. Precis. Så då satt hon där? Ja. 2,5 eller precis. vad det var? Men det är därför jag säger så här. Det enklaste är att ringa in, begära ut ett amorteringsunderlag och så, så vänta på telefonsamtalet. Är det en bra bank så kommer de ringa upp. Men du, jag måste säga så här, sidospår. Sjukast var att jag träffade en person vid ett tillfälle som sa, du jag har 11 bolåneränta. Och detta var typ så här 2015. Förlåt att jag skrattar om jag tänker så, det kan inte stämma. Nej men jag var också såhär, alltså det, det måste kan... Det alltså, något... hade varit på 90-talet, absolut. Men detta var typ 2015. Och det var så här, 11%, procent. bara så, här, alltså du har blivit blåst. Okej, vad men, men, okay, var, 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 var catchen här nu? Vad var catchen? Jo, så berättade den här personen för mig så Jo, men jag har ett lån på 2 och sen har jag ett på 2,3 och sen har jag ett på 1,9 och lägger jag ihop alla de här sex bolånen så, har jag, så är det 11,1 <laughs> Förlåt. Jag ska Förlåt. Bara... Alltså när det kommer till, till våra barns mattelektioner så ska vi vara supernoga med att man kan räkna procent. För det är viktigt att man kan det. Yeah. Det blir inte 11 procent. Och ränta på ränta och allt sånt där. Nej. Så, ja. så att, jag kan säga så här att det, det finns behov av att öka den finansiella folkbildningen i Sverige. Ja. Så kan vi säga. Och vi ska inte skratta åt det naturligtvis. Nej. ska så att eh, om vi ska ta sista två eh, frågorna här och runda yeah. av dagens avsnitt som blev långt igen. Eh, det är ju så här, ska man lösa upp bundna lån eh, och jag kan säga så här att om man kan göra en bra förhandling så kan det vara värt det. Eh, för oss, till exempel när vi fick den stora sänkningen till 0,89 så övervägde vi ett tag att lösa ut de gamla lånen. För att Vänta, nu får du inkludera mig här lite. För Nej, jag att, jag, har jag ett vet ett inte vad du menar. På 1, jag tror vi har ett bundet lån på 1,6 Ja Ja, okej, okay. vi har den bundna delen med Ja, nu. precis. Ja. Mm. Och då får man ju betala en ränteskillnadsersättning till banken ja. för ja. det här. Och ibland så kan det vara värt att ta den feta smällen för att liksom, för man kommer tjäna mer på det i längden. Och då kan man återigen använda konsumenternas.se som har en sån här räknare. Eller man kan fråga banken, vad Hur mycket det? brukar man få betala för att lösa upp, ja, alltså, för, så för, att man inte har bundna delar längre? Jo, men det, det funkar ju återigen så här, kommer det också som vi pratade om i början, banken behöver ju låna ut pengar från andra investerare. Låna pengar? Ja, så att om jag, lånar, lån, från, ja, alltså om jag mm. lånar på fem år så har ju banken lånat från någon annan i fem yeah. år och då yeah. vill ju den någon annan, om det lånet ska tas bort så vill de ha den förlorade räntan. Mm. Är ni med? Och Då behöver ju banken ta pengar från oss för att betala den investeraren. Mm. Är ni med? Och Då kallas det ränteskillnadsersättning. Vad hade banken fått i ränta om detta lånet hade löpt till slut? Yeah. Är ni med? Yeah. Ja. Eh, och där kan man verkligen be banken om hjälp eh, att räkna ut. Vad kostar det att lösa lånet eh, och är det lönsamt att göra det och sånt? Så att konsumenternas.se är skitbra. Mm. Eh, och så slutligen Men då, vet du, vi kommer inte fram till vad det brukar kosta. Alltså, fall det finns, ja, men det beror finns det, på, det någon på, sån här mellan tummen och pekfingret? Nej, nej, nej. Alltså, nej. Det beror på hur långt lånet är. Alltså, är det ett fem år, bundet på fem år och det har gått eh, en vecka så är det mycket längre än om det är bundet på fem år men då har gått fyra år. Ja. Och, för att och då så behöver ska... man inte betala så mycket Nej, kanske? När så man när man... Man... Mm. Det, det finns liksom inget mm. mellan tummen Om vi ska ta det sista då, så hur kan man tänka kring hur mycket man ska amortera? Mm. Och där har jag väl en, kanske en kontroversiell åsikt, eh, mm. där jag säger så att jag ser ingen anledning att amortera mer än själva amorteringskravet. Om alternativet är att man sparar och investerar. Vi sidan om, ja. Ja, Så mm. är det så här, kons konsumera eller amortera, amortera. Om det är liksom investera, eller amortera, hellre investera. Ja. Och Vi har ju varit inne på det att om jag kan låna för 1 till och över tid har börsen 7% avkastning, ja, då finns det ju en poäng i att kanske liksom, över tid faktiskt investera istället för att överamortera. Mm. Eh, och det här är ganska intressant, och detta pratar vi i avsnitt 102, så att det kan man se hela resonemangen. Ganska intressant just nu är faktiskt att Danske Bank släppte något som de kallar för bolån stabil, där man kan låna i 30 år för 2,89 procents ränta. Vilket är jättehögt, 2,89. Ja, ja Med jag tanke tittar på, en, på det. Jag tänker så här, var är, var, jag måste tänka här nu. Jag, jag fattar inte grejen med det. Och Det är förmodligen för att jag inte kan så mycket om bolån och liksom, hur, vad som nej, är bra vad som nej, är men dåligt. Men tänk så här, och... Karlin, Vi lånar pengar idag mm, mm. och jag, jag är 38. Ja. Och jag vet exakt vad jag kommer betala fram till jag är 68. Alltså, Det är en sjukt lång tidsperiod. Men I 30 år vet jag exakt vad räntan kommer vara. Och vad pratar vi om börsen, ju mer år du lägger på, desto säkrare blir din avkastning, desto mer kommer den gå till 7 ja. Det finns ingen 25-årsperiod på svenska börsen som har gått back. Nej, det stämmer. Ä det med, det stämmer ut, nu, ut, jag börjar se vart liksom du är på så, väg. Här. Utifrån ett investeringsperspektiv, för att jag att visste de här 1,1-2 mm. procenten det är mycket mer lönsamt, men jag vet ju inte hur länge jag kommer att ha 1-2 procent. Jag kan ha det i fem år och sen går räntan upp. Eller mm. med till 3-4 procent mm. kanske? Men här kan jag göra en kalkyl på 30 år. Är det med, det, och du jag, tänker att man skulle använda de... Pengarna då till, nej, men jag tänkte, inte till att köpa boende, ja, utan men, investera? Ja, då. till exempel. Mm. Uh, och, ja, och veta ja, det liksom över, över en 30-årsperiod. Liksom. Mm. Nu är det inget vi kommer att göra, men bara liksom som ett tankesätt. Är ganska, och, den, ja, och den betalar och, du och ingen ränteskillnad. Jag tror detta så jag är viktigt att liksom, vi pratar om, därför att till och med jag som sitter här och är gift med dig och vi har denna bloggen ihop. Ja bara vara frågan, med vad du menar. Ja. Att detta skulle vara något intressant. Ens ja. liksom. Men okej, okay. om man inte använder det till att köpa hus eller boende, då, ja. utan ja. tänker åt investeringshållet ja. istället. Alltså, tänk, så här. tänk att du lånar pengar och Freja kommer att vara 38 år gammal mm. när det lånet mm. löper ut. Mm. Alltså, det är så här, vi kommer att ha barnbarn. Kanske, Hoppas. förhoppningsvis. Eh, <laughs> ja. liksom. Nej, så att det finns ingen anledning att överamortera eh, och eh, ja, som sagt, se avsnitt 102. Det känns som att det hänger ihop mm. med det här mm. avsnittet. Eh, bra, tack för att du har haft tålamod att lyssna på oss eh, här. Och Jag tänker precis som vanligt, gillar du det här, tryck prenumerera Ser du det på Youtube, tryck prenumerera och den här lilla klockikonen så att du får notiser. När det när vi, kommer nya avsnitt kommer, varje söndag. Ja, precis. Mm. Och det är vi åtta tiden brukar vi släppa. Nyhetsbrevet, eh, sociala medier kan, vi, kan, vi också, kan man också följa. Eh, och sen naturligtvis, som vi sa i början av avsnittet också, att eh, fundera på det här, bli en del av vår Patreon-community. Det är ju där delar vi delar extra material, vi har de här fika tillsammans. digitala fika tillsammans-tillfällena. Mm. Eh, vi har en hel del tips som inte kommer ut på, på bloggen eller som kommer ut mycket tidigare. Som idag. På Patreon ja. än på bloggen. Ja. Precis, detta med amorteringsunderlaget har vi ja. haft ute i flera veckor på ja. Patreon innan vi pratade om det i detta avsnittet. Så då är det patreon.com rika Tillsammans, patreon.com rika Tillsammans. Eh, och jag tänker också så här att jag gillar ju detta rika tillsammans. Så att, jag tänker, kan vi inte dela i kommentarsfältet? Har du gjort det här att du begärde ut amorteringsunderlaget? förhandlade du med räntan? Mm. Vad blev räntesänkningen mm. och hur mycket tjänade du på, på det? Så vad var lånet, vad var belåningsgraden, vad fick du i ränta och vad, vad tjänade du på det? Det hade varit kul att höra. Ja, så mm. ser vi, så, så hjälps vi åt med det här rika tillsammans. Och kanske så också schysst innan julen med att liksom spara lite pengar inför inför nästa år. Yeah. Så, äh, tack, tack för idag.